och Johanna Martyr. Genom natten red hon fram, Johanna ifrån Orleon. Inget följe, inget tåg, bara elden glödde i hennes spår. Hon sa, jag är så trött. Jag längtar efter ett vanligt liv, en bröllopsklänning, ren och vit, att hänga upp på min blubbande aptit. Och det du säger gör mig glad. Jag sett dig rida både natt och dag, och någonting djupt i mig begär att äga någon så kylig, någon så fjär. Och vem är du som döljer dig i röken och förföljer mig? Jag är elden, röd och het, och jag älskar dig för ditt hem och för din namn. Gör kroppen kall, jag vill komma djupt in i din famn. Så steg hon in i eldens ljus för att bli hans kvinna, för att bli hans brud. Och tätt in till hans heta bröst, där fann Johanna äntligen tröst. Och över bröllopsföljets hopp sågs brudens klänning sväva liksom. Tätt in till hans heta bröst,
Där fann Johanna äntligen tröst. Och hon förstod att det var sant. Ja, om han var rädd, då måste hon vara. Jag såg Johanna där hon brann, och hennes ögons stjärneglans. Jag längtar själv till eldens lek, men måste den vara så plågsam? Måste den vara så het? Tack. Claes Järfors. Vem är den röst som kallar?